Dort. Ett. Två. Kör. Femhundra meter med ett Borups 10 och Conny Lindblad efter en 27,5. Varvet fortsatt med ett Borups 10 efter en 24,0. Femtonhundra meter nu med fyra Stepping Stone, en 24,5. Ett aningen rumpugget lopp, två galopper från start, Puketorps Ida nummer 2 och My Bunny Prince nummer 3. Ett Borups 10 sprang ut här, 700 kvar och först över linjen, etta i mål, fyra Stepping Stone med Jörgen Lorentzen, sista 5-14 och 2. Det innebär en distanstid på 1.21,4.